Vilket av de här två partierna fick flest röster i undersökningen? Och vi vet ju då att det ena partiet då, partiet Y, fick 84 personers röster i den här undersökningen. Men frågan är, var det 5% av 700 kvinnor och var det 9% av 700 män, och vad är summan på det? Så vi tittar på vad det är för någonting. Så jag tar 700 här och multiplicerar det med 0,05. Och sen tar vi 700 och multiplicerar med 0,09. Och så ser vi vad den summan blir. 700 gånger 0,05 plus 700 gånger 0,09. Och det blir 98 stycken. Och det är ju fler än 84. Så de här två partierna, vem fick flest röster? Ja, det var ju parti X då, som fick flest röster. Så svar. Parti X fick 98 röster i undersökningen. Medan parti Y fick 84 röster. Alltså fick parti X flest röster.